Hej och varmt välkommen till gudstjänst här i Uppsala Pingst. Mitt namn är Kajsa Fredriksson och jag är så glad att just du är med oss här idag. Idag så kommer vi ta del av en personlig berättelse, ett inslag för er barn och undervisning av församlingens föreståndare Dan Salomonsson. Men först så börjar vi med en sång. Så ställ dig upp om du vill det eller sätt dig riktigt bekvämt. Jag gör musik. Ja. Ibland så leker jag lite. Ibland hoppar jag studsmatta. Och ibland brukar jag leka igen. Älskar du att leka?
Kan man få se lite vad du kan göra med den här stegen? Går det bra? Ja, det är lite åt mina händer. Wow! En gång gjorde jag, en gång kom jag upp till toppen! Hur känns det att ha sommarlov då? Kul. Vad gillar du att göra då? Jag gillar mest att ta det lugnt och spela. Jag tänkte inte skolan. Gör du det? Okej, och vilka ämnen är det du gillar då? Idrott, matte, teknik, några experiment. Tjenare! Hej! Hur mår ni? Bra! Är det säkert? Ja! Tycker ni vi ska öppna gula lådan? Ja! All right, då gör vi det! Vad hittar ni där i? Ett hustorp. Och fyra. Ja. Och en siffra. Vad är det för siffra då? Fyra. Oh. Fanns det någonting mer där nere i lådan? Finns något i. Wow, vad var det? Kika. Vad skulle det kunna vara för berättelse då? Kommer ni ihåg någon? En gammal tant som heter Magne. En gammal tant? Vad är det för gammal tanta? Har hon en krycka? Nej. Nej. Fyra förlamade... Och hon är... Ungdomar. Och hon är fyra år. Och hon kan dansa med... Det är någonting med fyra personer, det har ni rätt i. Jo, jag tror jag vet nu. Det är väl när Jesus typ så här, sa saker i typ ett ställe. Då var det fyra personer som kom, en förlamad man. Just sen det! Så hissade ni han från hustoppen. Det började så här att det var en förlamad man som hade fyra vänner. Och de hade hört att Jesus var i stan. Så därför tänkte de, vi kan ta med den här killen till Jesus och be honom att bli frisk. Och därför så gjorde de det. Men i det huset där Jesus var, så var det väldigt, väldigt fullt. Och de kunde inte komma in. Så då tänkte de, de kan hissa ner någon från taket. Så då gjorde de det. Och isolerade ner honom. Och hur gjorde de då? För det var ju tak där. De gjorde ett hål i taket. Och sen använde de typ som rep och isolerade ner honom. Och då, han var längst ner. Så såg Jesus honom och gjorde honom frisk. Den här behöver jag inte mer! Hur trodde du han kände sig? Han kände sig väldigt lycklig att han hade typ gått för första gången. Hur hade han haft det innan? Han hade haft det väldigt tufft. Han kunde inte röra ner i kroppen från halsen neråt. Så vad kan man göra då då? Man kan typ bara vrida huvudet. Och vad kunde han göra nu tror du när han gick hem? Han kunde gå, han kunde springa, han kunde hoppa, han kunde leka. Han kunde göra lite vad som helst. Volter? Ja, kanske. Vad tror han tyckte om sina vänner då? Att de, alltså de var väldigt bra vänner, att de hade tagit hand om honom. Att de hade tagit honom till Jesus så att han kunde göra honom frisk. Vad tycker du vi kan lära oss av den här berättelsen då? Att man ska ha bra vänner som man kan lita på. Vänner som kan hjälpa en i svåra situationer. Och snälla vänner.
Och om det är någon som kanske behöver komma till Jesus men man vet inte riktigt hur man ska ta sig dit, kan vänner hjälpa då? Ja, det kan man. Om man har en kristen vän så kan man fråga honom, han eller henne, du säger, kan jag få hjälp att hitta Gud i mitt liv? Om du vill läsa hela berättelsen om de fyra vännerna så kan du läsa den i Barnens Bibel eller i Markus kapitel 2. I Uppsala Pingst finns det många driftiga och företagsamma personer. En av dessa är Caleb Kifliesus som tillsammans med sin familj startade en afrikansk restaurang här i Uppsala för många år sedan. Caleb, du är inte från Sverige eller från Uppsala från början utan du är uppväxt och född i ett helt annat land, i en helt annan kontinent. Var kommer du ifrån? Ja, jag är född och uppvuxen i Etiopien av eritreanska föräldrar. Och jag kom som 14-åring till Sverige då och har bott, ja, sen dess då, här i Uppsala. Du pratar många språk. Vad talar du för språk? Ja, det är modersmålet, det är amhariska, det första språket som jag fick lära mig. Sen föräldrarnas språk, då är det tigrinja och svenska och lite engelska. Om jag skulle beskriva dig kort, Caleb, så är du en målmedveten entreprenör som inte tvekar att kämpa för de drömmar som du bär på. Du var, som du sa, 14 år när du kom till Sverige. Du kunde inte språket eller någonting utan fick gå i en svenska klass, en förberedande svenska klass. Men du kämpar på, du utbildar dig, du tar studentexamen. Dock får du möta många tuffa hinder på vägen. Din syster dör endast 12 år gammal. Du kommer också att förlora din pappa i en väldigt ung ålder. Trots detta så kämpar du på, du utbildar dig till ekonom och kämpar efter att förverkliga den drömmen som finns här om att en dag få starta och öppna en restaurang. Vad var det som fick dig att kämpa vidare och för att uppnå dina mål även fast livet stundtals var väldigt tufft? Tron har en stor central betydelse i mitt liv eller min familjeliv då. Och det är tron som har burit mig ända hit då, det är tron till Gud. Och ja, även om livet är tufft, att man ska förtrösta på Herren och Gud, ja, har varit, ja, under alla dessa livsskede eller livsförhållanden då, som har burit mig ända hit då. Det är tron som är central, och tron på Gud, tron på Jesus, på den helige Ande. Du tvivlade aldrig då när du förlorade din syster och din pappa? Ja, inte, nej, alltså det är inte, det är sorg, men saltaren säger, även om jag vandrar i dödsskuggans dal, frukta inte, tid du är med mig. Så att även Gud, jag har sett Gud har varit med mig i glädje och sorg, så att till och med jag har känt mer av Guds närvarande under dessa jobbiga tider där min syster gick bort och min far gick bort då. Så att jag har känt mig buren av Gud, även om det är mycket smärtsamt, men ja, så att det. Jag vet ju, Caleb, att det inte är kärleken till pengar som är din drivkraft i ditt entreprenörskap, i dina drömmar. Men jag vet att det någonstans här inne i ditt hjärta finns någonting annat som driver dig. Någonting annat du ser framför dig när du går till jobbet, när du pluggar, när du sliter, när du kämpar med ditt företagande. Så ser du någonting annat framför dig. Berätta, Kalle, vad är det som innerst inne driver dig, som du drömmer om just nu att få kunna vara med och påverka här i världen? Det är någonting som har förföljt mig, eller som jag har burit i mitt hjärta. Det är att arbeta med änkor. För att Guds ord pratar mycket om änkor och föräldralösa barn. Och min mamma är änka.
Och den här kallelsen, eller den här ja, drömmen, den fick jag faktiskt innan min mamma blev änka. Och den har alltid följt mig. Och att när jag säger med änkor, det är att hjälpa fattiga änkor. Och det har vi, eller där har vi jobbat med i 12 år, där vi har ett, ja, ett litet organisation, eller ett litet grupp änkor där vi hjälper. Där vi hjälper dem att komma igång med lite företagande, att genom att ge dem lite mikrolån så att de kan försörja sig själv och sen sin familj. Och eftersom min mamma är änka och man vet ja, lite mer om företagandet, så att med ett litet medel kan man påverka, med ett litet medel kan man förändra människors liv då. Och det är det som jag alltid tänker, som jag har alltid burit, och det är det som jag kommer göra framöver också, att hjälpa unga änkor komma igång med sitt startat litet business, så att de kan försörja sin familj, skicka sina barn till skolor, och de äldre änkor som inte kan göra någonting, hjälpa dem. Så att det är det som jag drömmer om, ja, så att ja, som ja, vi har gjort, men det har vi jobbat med lite skal, med ett litet mindre, inte så stort, men tanken är att det kommer ja, så småningom växa, och det har vi startat. Vi har en grupp i Etiopien utanför huvudstaden, ett stad som heter Debrezeit, och tanken är om när tiden är mogen kanske också i Eritrea och i andra länder då. Du är ju ute och har sett en del av världen i ditt företagande. Om du skulle jämföra lite med ditt hemland, med hur det är i Sverige idag. Vad skulle du säga är den stora fördelen idag med att bo i Eritrea, Etiopien? För det är inte så att Sverige, vi har inte allt så perfekt, även på ytan så är väldigt mycket bra. Vad skulle du säga att vi har att lära av Eritrea och Etiopien? Det vi har att lära, här är det mycket individualism. Samhället har en stor prägel av individualism. Jag klarar mig själv, jag behöver inte dig och du behöver inte mig. Och där nere, det här svåra situationen, svårigheten, fattigdomen gör så att man måste hålla ihop. Man måste hjälpa varandra. Här är det, finns sjukvård, äldrevård och allting finns det. Så att, men ändå, vi som människor, vi behöver varandra. Så att det är det som vi, och jag tror med det som har inträffat nu, hela världen också har gjort så att man får tänka om att man måste hjälpa varandra. Och det har vi sett hur många människor som hjälper varandra, hjälper äldre, handlar mat och sånt. Du nämner att du vill hjälpa de här änkorna att starta igång ett företag, en egen business. Om det är någon som sitter och tittar just nu och funderar på det här, att hur startar jag igång en business? Hur får jag min dröm att bli verklighet? Var börjar jag någonstans? Du har själv varit med och startat upp ett företag, slagit in på en marknad, egentligen utan några som helst ekonomiska muskler, så lyckades du med en dröm och hårt arbete bli framgångsrik på det området. Vad skulle du vilja säga till den personen nu som just nu drömmer om det här men känner att drömmen är långt borta? Alltså man ska börja med litet. Skriften säger att du ska inte förakta lilla begynnelsen. Och man börjar med ett litet. Sen det är som ett frö, eller det är som snöbollseffekt. Så att man ska tänka stort, drömma stort, men samtidigt börja litet. Och sen det litet, är man trogen i det lilla, då växer det då. Så att, och ha inte bråttom utan ha tålamod och samtidigt jobba och kämpa. Det. Företagandet, det går ju upp och ner. Och ibland har det varit utmaningar. Men jag vet ju att Gud, han har varit trofast. Du har många gånger berättat för mig, Kalle, hur Gud har gripit in och gjort under i ditt arbetsliv. Har du något exempel som du skulle kunna bara dela med dig av? Ja, det som är underbart med Gud, han har sin timing, och Gud kommer aldrig för sent. Han kommer i sista. Så att när vi drev restaurangen, då hade vi inte uteservering, och det fanns en tid där vi hade jättejobbigt att betala även avgiften. Men Gud gjorde så mirakel och under så att vi fick många gäster.
vi fick mer publicitet genom någon tidning vill komma och skriva om oss. Och det gjorde så att vi fick klara av den svåra ekonomiska tiden då. Och det har, ja, där har vi sett Guds hand eller Guds ingripande i vårt. Till sist, Kalle, om det är någon som just nu kämpar i livet med någonting, vad skulle du alldeles bara kort avslutningsvis vilja säga till den personen? Att vi har en stor Gud. Skriften säger att den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga. Så att även om det hettar till, även om det är jobbigt, vi har en Gud som vill ge oss skugga. Han vill, ja, som vill hjälpa oss. Han är inte bara en liten Gud, han är en stor mäktig Gud. Och vi får lita på honom och söka hans rike och hans rättfärdighet. Och ja, det är väl det, att vi får komma till Gud som vi är. Vi behöver inte prestera någonting. Vi behöver inte vara något märkvärdigt eller bara komma till honom som vi är. Och hans famn är alltid öppen och vill, ja, ta emot oss och krama oss och hjälpa oss och välsigna oss, leda oss. Ja, så att det är väl det. Stort tack, Kalle, för kloka ord och stort tack för att du tog dig tid att komma hit idag. Tack för det. Även om många av oss är på semester just nu så slutar inte vår kyrka att ha sina utgifter. Vi är därför väldigt tacksamma för varje gåva som kommer in. I Bibeln står det så här i 5 Mosebok kapitel 16 och vers 17. Var och en ska ge vad han kan, allt efter den välsignelse som Herren, din Gud, har gett dig. Så på skärmen kommer det nu komma upp instruktioner för hur du kan ge via antingen Swish eller bankgiro. Stort tack för din gåva! Jag ber om din frid. Jag ber om din. Oh.
Ytterligare en kvinna i Bibeln ska vi stanna inför under några minuter nu. Hennes namn är Hanna. Det är väl ganska många av er som tittar som heter Hanna. Många av bibelnamnen, de har ju blivit våra namn. Därför att hela vår kultur är ju präglad av det som står i Bibeln. I första Samuelsbokens första kapitel så är det så att just Hanna berättas om. Det börjar där. Och det är ett gripande människoöde som man möjligen skulle kunna skissa lite grann innan vi går vidare in i detaljerna i texterna. Man kan säga så här då, hon bestäms hur hennes släkt ser ut. Och de nämns som Bibeln troget, så är det noggrant nedtecknat hur hennes stamtavla ser ut. Och hon är då gift, hon har en man som heter Elkana. Och Hanna då. Hon finns i det här sammanhanget, men så är det en sån där nyckelvers då som beskriver. Men Hanna var barnlös. Dåtida situation var ju så att barnlösheten inte bara var att längtan efter att få ge ett nytt liv. Möjligheterna, det var ju också så att det egna livets framtid grusades. De sociala skyddsnäten var obefintliga. Och det gjorde ju att Hanna satt väldigt illa till. Hannas period och tid är en dekadent tid när vi tittar på hur det såg ut i det andliga livet. Eli, det vill säga han som tjänstgjorde, han som fanns som andlig ledare i Shiloh vid templet eller där man tillbad. Hans båda söner, Hofni och Pinchas, de är präster, står det, precis då, i Herrens tjänst. Och där beskrivs det en förfärlig situation som vi kommer in på, men ett totalt förfall. De roffar åt sig själva. Förutom detta, att det är en väldigt tragisk tid i trons folks historia, så är det så att Hanna blir vuxenmobbad. Hennes rival, hon retar och förödmjukar Hanna ständigt, därför att hon var, som man då sa, ofruktsam. År efter år så återvänder man till Shiloh för att bedja, att finnas där. Hanna, står det, hon grät, hon vill inte äta. Och de träder fram inför Herren, och det stora bönämnet är ju just barnlösheten. Och hennes man då säger, varför är du så sorgsen, Hanna? Vi får ju liksom vara, vi har ju varandra. Är inte det mer än 10 söner? Men Hanna, hon träder fram inför Herren i det här. Och i sin sorg, hon ber gråtande och ger Gud löften. Att om jag får barn, då ska denne vara någon som tjänar dig. Hon ber tyst för sig själv. Hon yttrar inte det här högt, utan det finns där. Och i den här märkliga miljön så blir hon missuppfattad. Vi ska gå in på det senare här. Och i den här snabba, jag rullar Hannas liv ganska fort här i början då, så är det så att hon säger, det är hennes sorg och förtvivlan som får henne att tala. Och där är det så att prästen då, profeten, tilltalar ifrån Gud, och hon får så att säga vara med om det här. Se inte sorgsen ut längre. Du kommer att få vara med om det här. Hon återvänder och miraklet sker. Hon blir gravid. Låt oss då titta på detaljerna i Hannas liv. Hon gick upp till Shiloh. Det var alltså, senare i det bibliska materialet så står ju templet i Jerusalem. Här finns hela tillbedjans platsen, tabernakel eller tempel eller vad du vill. Det är placerat på den här platsen då, som är ett slags mellanläge på väg emot att Herren upprättar den tillbedjans platsen i Jerusalem. Shiloh var platsen där Herren uppenbarade sig. Det var platsen där Guds ande verkade. Där hade Gud bekänt sig till de troendes böner. Det var där det heligas nedslagsplats var. Och samtidigt så är det en totalt förfallen församling, så skulle man kunna säga. Det är uppenbart att det är det som då namnet Shiloh, en plats för vila eller trygghet. Det är en totalt förfallen församling. Som jag sa så, Elis då, båda söner, Hofni och Pinchas, de har som präster. De har totalt korrumperats och förstört hela offerlivet där. I första Samuelsboken 2:29, och jag ska läsa ytterligare sammanhang där i första Samuelsboken. Där står det så här.
att de göder sig själva med det bästa av offergåvorna från Israels folk. Det vill säga, när folk kom för att bära fram gåvor till Herren, så var de här båda prästerna så förstörda så att de tar det bästa utav offergåvorna. Och så låter de, så att säga, församlingen, trons folk, templet, få det som är sämre. Själva skor de sig. Det är en totalt dekadent församling. I 22 versen i första Samuelsboken 22 så berättas det att Eli, han var gammal. Och sönerna som är där, de gör tjänst. Och så berättar sig, jag kan läsa innan till. Eli var nu, första Samuelsboken 2:22. Eli var nu mycket gammal när han hörde hur hans söner behandlade israeliterna. Och lyssna nu, och hur de låg med kvinnorna som gjorde tjänst vid ingången till uppenbarelsetältet. Det kanske är så att upprörs ibland, det ska vi sannoliken göra, när så kallat andliga eller kristna ledare träder fram och så i deras eget liv så är det på det här sättet. Det är tyvärr så att det är inget nytt. Det är ingenting som har uppstått. Även då i bibelsammanhanget så är de här prästerna. De ligger helt enkelt med kvinnorna som gör tjänst. Det är, omoralen är liksom kompakt. Det är någon form av, man skulle kunna kalla någon form av prostitution eller att man förleder. Man ger sig på helt enkelt de här kvinnorna som är där. Så ser det ut. Och överallt säger Eli, varför gör ni så här? Överallt får jag höra om era ogärningar. Mina söner, nu är det nog. Ni har dåligt rykte. Men det är på något vis som den här åldrade Eli kommer liksom inte åt den här, ska vi säga, generationen, hans yngre då, sönerna. Det är som han inte kommer åt det. Vem kan medla? Ni har ju ställt till det. Normalt sett står ju prästen mellan Gud och folket. Men nu är det ju ni som syndar. Vem ska då medla? Hur ska det då gå se ut? Om en människa syndar mot en annan, kan Gud medla? Men om någon syndar mot Herren, vem kan då medla? Det vill säga, den gamle som visste hur det skulle vara, han är förtvivlad. I det här, får jag säga, en totalt vilsen församling eller andlig miljö. Där är det så att Hanna, det berättas om henne, Hanna grät och ville inte äta. Men hennes fokus, det var inte eländet som rådde i Kilo och i bland prästerna. Det var långt ifrån hennes värld, så att säga. Det var inte där hon hade sina bekymmer. Det var hon borde kanske haft nöd för situationen, men inte så att hon talar ut och på något vis profetiskt, nej, inte alls, utan hela hennes elände, det är det vi nämnde tidigare, hennes sociala situation, den personliga situationen med vuxenmobbing, och socialt sett så fanns det ju ingen framtid överhuvudtaget. Det är de personliga bekymren som finns där när man årligt, år efter år, kommer för att tillbe. Då är det de här personliga bekymren som präglar Hanna. Hon gråter och ville inte äta. Det smakar inte ens med mat. Situationen är oerhört svår. Så vi har två situationer. En miljö utav tro som är totalt förstörd. Utav de som skulle ha företrätt och lätt. Och Hannas personliga situation där hon är förtvivlad. Efter en offermåltid, sa texten. Och säger texten som vi har återberättat. Efter en offermåltid i Shiloh trädde Hanna fram inför Herren. Berättelsen om Hanna, det visar då hur bön, hon vill ju, och fasta, hon vill ju inte äta. Knyts faktiskt till att hon i bönen till Gud, ja, utfäster löften. Hon säger, Gud, om du ger mig en son, om jag blir gravid, om jag blir mamma, då säger hon gråtande, hon ger löften. Hon ger Gud då ett löfte. Herre Sebot, om du ser till din tjänarinnas nöd och vill ta dig an mig, om du inte glömmer bort mig utan skänker mig en son, då ska jag ge honom åt Herren för hela livet. Hon liksom ställer ut löften. Jag tror att du och jag kan känna igen det där. Gud, om du skulle svara mig nu i den här sjukdomssituationen, då skulle jag, så gör vi någonting. Då skulle jag skänka pengar eller vad det nu är. Den här situationen att faktiskt ge löften, den kan tyckas banal. Men faktum är att Gud ser till det här. Hennes förtvivlan,
den ser Gud. Det hon säger då, det är att hon skulle ge den här sonen, om hon nu skulle få en, att tjäna Herren för hela livet. Och så stod det så här, står det så här i texten: och ingen rak kniv ska någonsin vidröra hans huvud. Det hon säger är att han ska bli en nazir. I det gamla testamentet så finns det ett begrepp då som är nazir. Det är om någon man eller kvinna, säger texten i 4 Mosebok 6 och 2. Om någon man eller kvinna avlägger ett högtidligt löfte om att avskilja sig som nazir åt Herren, ska han avhålla sig från vin och starka drycker och får inte smaka ättika jord på sådana drycker. Det vill säga 100% för Herren. Det är vad Hanna säger. Han ska gå in i ett nazirlöfte. Och det handlar ju om att jag tar helt avstånd från alkohol. Det här återkommer ju gång på gång. Simson är ju en sån i Gamla testamentet. Johannes döparen i Nya testamentet har en nazirisk sätt att leva. Det finns också korttids med Paulus vistelse i Jerusalem. Det här återkommer alltså. Det Hanna då gör när hon träder fram inför Herren, det är att säga: det här är min vision och önskan. Min djupaste bön är: ge mig ett barn. Om det här sker, då kommer jag, vilket hon också sen står för, då kommer jag att 100% fostra, bära fram det här barnet till att tjäna Herren. När vi tittar vidare i berättelsen om Hanna, så står det så här, när hon står där, så står det så här att hon bad nämligen tyst för sig själv och rörde inte läpparna utan att orden hördes. Det vill säga, hon bad tyst där hon står. Och då får Eli syn på henne, den gamle. Och då säger han så här till den här lidande kvinnan: hur länge ska du bära åt så där? Säger han: se till att bli av med ruset, du är ju full människa, ungefär så. Men Hanna svarar: nej herre, jag är en ordentlig kvinna. Vin eller öl har jag inte druckit, men jag har burit fram mina sorger för Herren. Lägg märke till att Eli är så van med, eller så, det är alltså hans första associationsbana när han ser en kvinna stå och mumla för sig själv, förmodligen djupt tagen i sin bön. Ja, men hon är ju full, det är hans första reaktion. Och till och med så går han och säger till henne: hur länge ska du bära åt på det sättet? Du är ju i templet för i all sin dag, du är inför Herren. Och då säger hon: nej, nej, säger Hanna. Det är min sorg, det jag har burit fram mina sorger inför Herren. Hon blir alltså fullständigt tillplattad. Eli rättar till det här så småningom, vi kommer till det. Men Hannas djupaste nöd gjorde henne svårbegriplig, till och med för den erfarne prästen Eli. Hanna bär fram det här, hon bad nämligen tyst för sig själv. Och den personliga tysta bön, jag vet inte hur du har det. Ibland så är det ju så att vi ropar ut. Seger ibland, någonting som vi vill proklamera. Ibland så kanske det är just vår nöd vi ropar ut. Men jag skulle tro att många, likt Hanna, har den erfarenheten att när det verkligen gäller, då är det som om själva bönen tystnar. Det räcker på något vis bara att mumla, kanske viska. Jag skulle tro att flera av er har den erfarenheten, precis som jag själv. Nämligen att när det verkligen gäller, då är det den tysta bönen. Då är det bönen som faktiskt ingen annan behöver höra. Ingen präst eller profet eller någon i världen behöver lägga sig i, för det här är mellan mig och Gud. Och så ber Hanna. Jag bär fram, hon har burit fram sina sorger inför Herren. Det som ingen annan ska höra, det där som är personligt, som är mellan Gud och mig. Det är det som Hanna bär fram. Förmodligen var inte hennes man heller medveten om den här djupaste nöden som fanns. Han försökte trösta på sitt sätt, men det hjälpte ju inte. För hon hade någonting djupare. Den förtvivlade kvinnans bön, den förtvivlades bön, den blir faktiskt hörd. Eli, han skärper till sig, får jag säga så. Han begriper: men snälla någon, här har jag ju totalt missbedömt hela situationen. Och då är det ju så att någonting profetiskt händer en dag. I 1 Samuelsboken 1 och 17 så står det så här: gå i frid, säger då Eli. Gå i frid. Israels Gud ska ge dig vad du har bett honom om.
Hanna tackade vördnadsfullt och gick sin väg. Sedan åt hon och såg inte längre sorgsen ut. Profeten talar alltså in i Hannas liv på ett sätt som faktiskt skapar tro. Då såg hon inte längre sorgsen ut. Det vill säga, när den här förtvivlade människans bön finns där, då är det så att någonting lättar. Det är tilltal ifrån Herren själv. Någonting profetiskt. Hennes bön var ju djup, förtvivlad. Jag skulle bara vilja säga så här. Profeten, eller prästen då Eli, och i det profetiska han säger, sönernas situation, det här totala förfallet. Lägg märke till, jag skulle vilja säga det, du som har en ärlig längtan efter Gud. Finns det ett sammanhang där du faktiskt kan se ett ordentligt förfall? Det är kanske inte i de här dimensionerna på något sätt. Men om du på något vis frestas att tro att det är kyrkan som skulle vara själva lösningen för att Gud skulle gripa in i ditt liv. Ungefär den här tanken att om jag själv eller min omgivning bara vore lite mer helig. Eller lite mer satsad på Gud, då skulle något kunna hända. Då skulle jag vilja säga, precis som det var i den här texten. För Gud hörde ju bön så småningom, vi återkommer till det. Det är inte så att Guds ingripande i en människas liv är på grund av oss. Det är alltid trots oss. Det är inte så att Gud bekräftar att det är bra i en församling och därför blir människa hjälpt. Nej, Hanna, mitt i en dekadent situation i kyrkan, så ser Gud hennes situation. Det är alltså inte beroende av hur kyrkan är. Gud är alltid nära en viskande bedjare. Om prästerna inte lever för Gud, om den äldre prästen inte begriper vad det handlar om, så är det ändå så att Gud hör bön. Det är alltså inte sammanhanget som definierar om Gud hör, utan det är hjärtat, det inre. En viskande bedjare får alltid svar på bön. Även när du är missförstådd, det var Johanna uppenbarligen. Så Gud hör bön. Gud svarar på bön även när vi är missförstådda. Hanna råkade ut för mobbing. Vardagssituationen var inte rolig. Ständigt pikad för det här att hon inte hade kunnat bli gravid. Det var på något vis att det hängde över. Det var ju inte bara att det var liksom lite lagom retligt. Det var rent elakt också om hennes framtid. Ändå hör Gud bön. Det vill säga, ingenting i Hannas omständigheter i livet, ingenting i Shilo, i templet, var så att säga på rätt plats. Det var inte så att det hade byggts upp en massa förutsättningar där liksom, wow, nu är det någonting på gång här. Nu händer det något, eller med lite sådana här religiösa termer, nu är väckelse på det, inte alls. Allt var förött, och ändå hörde Gud bön. Gud svarar på en viskande människas bön. Gå i frid, Israels Gud ska ge dig vad du har bett honom om. Lägg märke till hur Hanna reagerar då. Hanna tackade vördnadsfullt. Till skillnad från prästen så tackar hon vördnadsfullt och gick sin väg. Sedan åt hon och såg inte längre sorgsen ut. Nu hade det alltså hänt någonting. Hon som till och med maten var motbjudande, hjärtesorgen var så djup. Nu när hon har fått det här budskapet, någonting som talade tro i hennes liv, helt plötsligt så börjar hon att känna, ja men jag käkar lite grann. Jag äter. Och så ser hon inte längre sorgsen ut. De som var runt omkring kunde alltså se. Hennes man kunde se, andra kunde se. Det har hänt någonting med Hanna. Inte så att det var uppenbart. Men det var ändå helt tydligt. Det var någonting som hade hänt. Om vi går vidare och tittar på nästa text. Och då är det själva avslutningen, ska man säga, utav Hannas crescendot. Profetian, eller det som hade sagts, när året var till ända hade hon blivit havande och fött en son. Hon gav honom namnet Samuel, ty, sa hon, jag bad Herren om honom. Nu är det alltså ett faktum, ty jag bad Herren av honom. Man skulle faktiskt kunna säga så här, det står ju inte så i texten, man skulle kunna säga, och resten är historia. För den här sonen
som blir ett resultat av det blir ju själva upprättelsen för Hanna, men även för det andliga livet i Shiloh. Samuel trädde fram på ett helt annat sätt. Han var den som kom att ändra och göra upp med förfallet bland trons folk. Hanna blev alltså redskapet för en förändring, inte bara i sitt eget liv utan också i hela nationens andliga situation. Det kan man ju verkligen säga här, en enkel kvinna. Ingen räknade med henne. Hon var förmodligen i ett läge som tillhörde inte de här som hade på något vis med de här båda prästsönerna att göra. Det där pågick på något vis i kulisserna. Det var inte någonting som var där. Dekadensen var där, men det berörde inte henne. Hon hade ett annat andligt liv. Det vill säga, när Gud skulle gripa in i sitt folks historia, Samuel föds. Och det är faktiskt själva lösningen för både och, precis som jag sa. Både landets situation, templets situation, det andliga livets upprättelse. Kanske är det så. Ibland tänker vi så. Ja, men om de stora kyrkorna, om det vore lite mer drag i dem, om det vore på ett annat sätt. Om vi sjöng bättre, om vi gjorde si eller så. Eller om du ser lite större perspektiv, om kristenheten vore på annorlunda sätt. Du, kanske inte det är lösningen. Det kanske är en enkel Hanna som bara viskar, inte hörbart men ändå tydligt, sitt hjärtas bön. Det kanske är en enkel kvinna som är själva lösningen. Någon som på djupet har tagit tron på allvar. Inte på något sätt aspirerande till att ta de stora prästtjänsterna som var på gång. Det var hon ju inte alls ens tillträde till. Men hon får vara med om att faktiskt den här föraktade bönen, för det var det ju, du får ju faktiskt lägga av nu, är du ju full, lägg av. Den föraktade bönen, det är det som också blir nyckeln. Där Eli inte kom åt att ta tag i, han var för gammal, att ta tag i den här det totala förfallet i kyrkan. Det är det Hanna som är redskapet till. Hon föder och ger sonen då, namnet Samuel. Jag bad Herren om honom. Det är det namnet som han bär sen då. Jag bad Herren om honom. Det är själva förklaringen till namnet Samuel. Och han var den som sen naturligtvis upplärd. Han blir så småningom en nazir. Han blir den som är där grabben i tempelområdet. Och ni vet senare hur han faktiskt blir en av dem då som får tjänst hos Eli. Och Eli, han hör ju när Gud ropar och Eli lär upp, du ska säga så här nu, tala Herre, din tjänare hör och så här. Samuel är alltså satt i det och han blir själva lösningen på den svåra situationen som var. Jag skulle bara vilja säga då mot slutet så här, när året var till ända, kanske är det så om något år, så kommer du att se när det har hänt det här, då blir du bärare utav ett liv som inte bara förvandlar och förändrar din personliga konkreta situation, utan samtidigt förlöser en hel situation i ett helt land. Gud själv tar just Samuel i sin tjänst. Han låter Samuel få vara med och förändra och förvandla. Men det var Hanna som i grunden, den här enkla kvinnan, det var hon som la grunden för den totala förvandlingen. Du som blickar ut över kristenheten, kanske blickar ut över det sammanhang du står. Titta inte efter hur det Eli gör. Titta efter om det finns en viskande Hanna någonstans i bänken. Finns det en kvinna som kanske bara berättar om sin nöd för Gud? Där kan själva lösningen ligga på en förändring i det sammanhang som du tycker är totalt förstört. En enkel människa med ett rent hjärta. Vi vill finnas där för dig som har olika typer av behov. Om du vill att vi ska be för dig, då kan du kontakta oss på bon@uppsalapingst.se. Om du vill ha någon annan typ av hjälp, du kanske vill träffa någon att prata med eller få hjälp att handla, ja, då kan du mejla oss på omsorg@uppsalapingst.se. Så tveka inte att ta kontakt med oss. Vi vill finnas där för dig. Du vet Du ser allt. Du vet att jag älskar dig.
Nu börjar den här gudstjänsten gå mot sitt slut och jag är så glad att du har varit med oss den här senaste timmen. Om du vill få mer information om vår kyrka, ja, då kan du gå in på www.uppsalapingst.se. Du hittar oss även på både Facebook och Instagram under namnet Uppsala Pingst. Så i övrigt vill jag passa på att önska dig en fin fortsatt dag och en välsignad vecka. Hej då!